Tjoho, välkomna ska vi ha till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi lite olika grejer som vi har. Vi har lite stream highlights, men vi har även lite weekend league, vi har lite packs och bara lite random grejer i den här videon. Eftersom att det finns inte jättemycket mer att göra på FIFA idag, så jag tänker att vi släpper en video där från stream highlight när jag spelar weekend league. Kommer inte riktigt en weekend league recap den här veckan, för jag kommer inte hinna spela klart alla mina matcher. Så det kommer förmodligen en weekend league recap nästa vecka istället när vi kör weekend league, och då ska jag försöka spela klart alla mina matcher. Men jag förlorar faktiskt nästa söndag, så vi får se ifall jag hinner spela mina matcher eller inte. Men i den här videon så kommer jag visa er lite gameplay, som sagt, lite packs. I alla fall, jag hoppas att ni tycker om den här videon. Och jag kommer dra dagens bokstav i den här videon, och vi gör det nu. Och dagens bokstav är A. Så dagens bokstav är alltså A. Så i alla fall, enjoy videon. Jag hoppas att ni tycker om den. Och om ni gör det, droppa gärna en like. Så jag ses vi senare, längre fram i videon. I alla fall, vi ses, peace. Vi spelar nu med packsen ifall vi packar någonting, och sen lägger vi in dem i den videon jag tänkte lägga ut imorgon. Vi får se vad vi packar, såklart. Och vi är live just nu på Twitch, så kom jättegärna in på mina Twitch streams om ni inte redan följer mig där. Vi ska vara försiktiga så vi inte råkar öppna den här. Så detta är garanterat Champions League-spelare. Vi tar och öppnar den, får se vad vi får. Pausa musiken lite grann här. Kom igen, EA. Får se vilken Champions League-spelare vi får. Kan vi få en walkout här? Ander Herrera. Ja, oh, det här är någonting. Kom igen, EA Sports. Ingen walkout, det är en borderline dock. Frankrike, mittback, kom igen bara. Benjeda. Benjeda. Okej, okay, nu kör vi. Let's go. Let's go, EA. Tjena, Erik. Det kommer walkout. Ja, oh, det här är någonting nice. Det är en borderline. Bosnien. Ja, oh, Edin. Edin. Okej, okay. Vi ska 84. Tror Neymar kommer gå upp? Jag tror Neymar kan rebounda, ja, det tror jag. Jag tror Neymar kan rebounda. Och, oh, det här är ett fint pack. Det här är lite coins. Alltså, X nya album är det. Oh my god. Den är för fet. Den är för fet. Ja, oh, titta på det här chatten. 1 och 2. Let's go. Okej, okay, så vi har en Di Maria. Han har fett bra stats. Han kom inte ut som en walkout. Varför är det inte det? Men samma. Han har 91 acceleration, han har 90 maxfart. Och ja, han har fett bra stats faktiskt. Skotten 87 skott. 83 avslut, vilket man kan höja lite grann. Men problemet med den här killen är att han har 2 star weak foot, vilket är lite rip. Men jag gillar hans rörlighet, jag gillar hans balans är inte det bästa heller, men jag tror man kan lägga typ ett, man kan lägga ett högkort på honom som kan boosta upp lite hans pace, hans avslut och hans fysik, för att han har inte den bästa fysiken. Han har 61 styrka och det kan han fucka upp för honom. Men han har 5-star skills, vilket är nice. Han är vänsterfotad, inte den bästa felfoten heller. Så ja, det är det Maria-kortet som vi har idag. Jag tänker så här, vi ska ta upp det packet och se, eller packsen, och se vad vi får från Di Maria. Han kostade honom 120k innan packs, så vi får se hur mycket vi får tillbaka också. Okej, okay? Vi börjar med den här. 120k kostade alltså Di Maria för honom. Jag tror han köpte alla spelare. Se här. Första packet är ingenting. Jo, det är en info walkout. No way, inte Van Dijk. Okej, okay. Spanien. Högerback. Han fick tillbaks coinsen. No way. Han fick tillbaks 90. Hur mycket kostar han? Sista kolla kostar han 90k. Fast han har säkert droppat nu. Så han fick tillbaks ändå kanske 40k om jag fissar nu. Jag har ingen aning hur mycket han går för. Damn. Oh shit. Okej, okay, detta är ändå bra. Okej, okay, detta är fett bra. Okej, okay, så 50k. Han gjorde dem för, nej, 60k. Oh wow. I alla fall, vi fick en Verratti också. Jag skickar inte klubb. Han fick honom typ för 20k. Han fick Di Maria för legit typ 20k. Okej, okay. Han fick Di Maria för 20k. GG. Jo, det är från Di Maria. Det är från Di Maria. Wow. Fan vad nice. Okej, okay, så han fick typ tillbaks coinsen från Di Maria. Okej, okay, så 15k för Verratti och 10k för den här riskordningformen. Så 60, 70, 80, 85k fick han tillbaks. Så ja. Okej, okay, vi går in i en weekly match. Jag går 4-1 just nu. Så jag förlorade min senaste igår. Men jag måste få till guld 3, okej, okay? Första laget, boys and girls. Vi har Mané, Aubameyang, Dembele, Kanté, Lån, Semedo. Okej, okay, Lacazette. Helt okej, okay, lag. Vi ser det går. De här nya kitsen, Dortmund kitsen, är fett nice. Kolla på dem. Nej!
Fint. Om den kommer fram. Ter Stegen ut. Det här fucking spelet, I'm done. Alltså jag torskade den här matchen. See ya. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Peace. Så vad fan håller han på med här? Han typ duckar sitt huvud istället för att hoppa upp och nicka den. Sen går... Stegen, luktar det gott eller? Okej, det här laget är inte det bästa, men man ska aldrig underskatta lag alltså. Mbappé droppade med Neymar, fast nu börjar han rebounda. Så Martin är helt all over the place just nu. Kolla vilket spel! Titta vilket spel, chatten! God damn! Pff, fan vad tur. Snyggt av honom. Vad är det de gör? Jag håller på och trycker på... Jag rensar typ 4 gånger. Han har typ 45 försvarare just nu, så att han tittar på det här. Hur fan ska jag komma förbi alla de här spelarna? Det är lugnt, vi löser. Det är lugnt, vi löser, chatten. Det är lugnt, vi löser. Det är lugnt, vi löser, let's go. Neymar, Neymar, chatten. Om ni inte har Neymar, jag vet inte fan vad ni sysslar med. Fan vad snyggt, Neymar. Åh, vilket skott fint. Det är stor skillnad på honom. Snyggt. Det var till Gameiro den passningen egentligen. GG. Där är något. Oj, walk out. Spanien, okej. Centimit Iniesta inte ens walk. Parejo. Okej, vi tar den här. Vilka icons får vi, chatta? Vilka icons tror ni vi får? Haji. Right, vi börjar med att öppna 2 player packet först. Och sen ska vi se vilken icon vi får. Jag tror vi får... Vi får en walkout i den här! Walkout in form! No way! Oh my god, Odai, om vi hade fått Van Dijk. Om vi hade fått, oh my god. Alltså, hade vi fått Van Dijk i den här. Okej, okay. Garanterade icon packet, boys and girls. Let's go, vi kör ett nose pack. Kom in, Odai, Odai. Snälla, EA Sports, ge oss någon bra som man kan använda. Snälla. Snälla, jag. Det är omöjligt, men vi försöker. Flytta inte målvakten. Tack, Neymar. Nej, men... Tack. Let's go. Äntligen. Rage quitta matchen. See ya. Jag blev lite ruttchattad. Let's go, Neymar. Fint. David, tack för att du följde. Detta är varför jag gillar Allan, för han gör mål. Killen är uppe i straffområdet och gör mål åt mig. Det här är min 12:e stream på Twitch. Och det betyder att det är nu vi har chans att bli partnered. Twitch måste acceptera mig dock. Så jag har nått alla kriterier, så vi får se vad som händer. Så
vill bara tacka allihopa för er support. Tack till alla som varit inne i streamen. Helt ärligt, det är inte menat att du ska vara deep eller någonting, men Twitch, jag startade Twitch innan ens jag startade YouTube. Och Twitch har alltid varit så här en dröm att streama på. Men då hade så här innan YouTube hade typ en tittare. Och det var FIFA-turken. Han är fortfarande kvar, Arslan, ni som vet om det är. Han var min enda tittare på Twitch. Och några till Jordan kanske också. Men vad heter det? Det var innan Twitch, eller innan YouTube. Sen när vi gick över till YouTube, nu har ni kunnat göra det här. Att, plus att det är fan inte lätt att bli Twitch-partner. Vissa har streamat på Twitch i typ 3-4 år, eller jag vet inte hur länge, men ett par år. Och fortfarande inte Twitch-partner, förstår jag menar. Så, och detta är min 12:e stream och vi är redan där. Så jag vill tacka er allihopa för supporten, för att ni är inne i mina streams och att ni tycker om det jag gör. Och ni som subbar, det där är bara så här. När jag startade Twitch, vi har streamat 12 streams, okej? Okay? Vi har gjort 12 streams, vi har 72 fucking subs. Det är många av dem är giftade, men sub är sub. Och jag vill tacka allihopa som har giftat, alla som subbar också, det är så här. När jag startade, när jag gick live, tror du verkligen att jag skulle... Inte en chans att tro att jag skulle få fucking någon sub. Jordan, ni som vet om Jordan, han brukar fortfarande in i stream sen. Arslan var seriöst min första tittare så här som någonsin kom in i min stream. Så, och han är fortfarande så här, brukar vara inne i mina streams då och då. Så det är ändå så här. Och han är typ Fortnite-proffs eller någonting nu, jag har ingen jävla aning vad han är. Fast han är fett bra på Fortnite, vet jag. Nej, jag flyttade min målvakt fel håll. Snälla, åh herregud. Jag har aldrig varit ett fan av Fortnite. Och jag kommer aldrig göra Fortnite-content på grund av views. Det där. Jag satt och gjorde fucking FIFA 18-videos när FIFA 18 var helt dött. I typ fucking augusti. September. Men, igen. Jag har alltid varit sån här, jag kommer aldrig göra något jag inte tycker om. För views typ eller något. Oh! Vilket fucking mål! Let's go! Välförtjänt, den stolpen alltså. Den jävla stolpen kommer jag klippa av. Vi får se hur bra. Tack så fan för supporten idag. Tack till alla som varit inne. Vi får se hur bra. Ses vi. Ha det! Peace. So you say Palestina, get free from the Nina. Vi är Palestina from the Nina. För alla de som dödde, jag ber en doa. Jag vet ni har det tufft, fucked up i dunja. För er, jag ber en bön, fria Palestina.